Ja, det var... Vad gör du? Har du åt Agnes för att starta en låda? Jag tror vi måste köra om för att man typ här Matilda och Lovisa stannar. Ja. Jag kan inte börja skratta! Alltså det kan inte så skratt! Okej, kör. Okej då. Tuva, du är inte ens med knappt i bild och du bara hej! Okej, kör nu, jag kör fortfarande. Jag kan inte stå så här. Tuva, ring åt dig. Men du ska bara säga att du är sen och sen stå kvar i typ 5 sekunder. Så att... Det gick inte alls bra. Okej, jag ska. Sen. Kan jag vända mig om och säga det? Gör du det? Nej. Okej, men då får vi klippa bort när de vänder sig om. Ja. Så du får stå ett tag och sen säga. Det gråter ju. Jag är sen. Nej, Oj, det gjorde jag visst. det ska vara där. Lite mer så. Men då ser man ju dem bakgrund. Smidigt! Kör i samma film. Tre. Är du klar? Ja, okej. Kan vi... Jag får kolla på handen utan att skratta. Det går inte. Kör om lite grann nu. Jag är samma. Damn it. Som vanligt, Tora. Ja, nu är jag fast här. Kollar jag in då? Ta en djup andetag. Okej, jag står med batteriet till slut på din mobil. Ja. Kolla. Måste jag säga vad som är? Okej, det var en gång. Det var en gång ute fågeln. Okej.